penguinaudiobook.com yeah. Dzień dobry. Good morning. Good morning. Dobry dzień. Good day. Good day. Dzień dobry. Good afternoon. Good afternoon. Dobranoc. Good night. Dunat. Proszę. Snela. Snela. Zapraszamy. Vašo god. Tak. Jo. Ja. jo ja? Nie. Nej. Nej. bro Bra. Bra. Zły. Długi. Długi. Miło mi cię poznać. Trevligt att träffa dig. Trevligt att träffa dig. Skąd jesteś? Var kommer du ifrån? Var kommer du ifrån? Co robisz? Vad gör du? Vad gör du? Jaki jest twój numer telefonu? Vad är ditt telefonnummer? Vad är ditt telefonnummer? Dziękuję wielkie. Tack så mycket. Tack så mycket. Przepraszam. Jag är ledsen. Jag är ledsen. Det låter bra. Det låter bra. Det låter bra. Nie Jag förstår inte. Jag förstår inte. Mógłbyś Proszę. Kan du upprepa det? Tack. Kan du upprepa det? Tack. Kan du hjälpa mig? Kan du hjälpa mig? Ile to kosztuje? Hur mycket kostar den här? Hur mycket kostar den här? Jak mogę ci pomóc? Hur kan jag hjälpa dig? Hur kan jag hjälpa dig? Proszę, mnie. Snälla ring mig. Snälla ring mej. Nie ma problemu. Inga problem. Inga problem. Wszystkiego najlepszego z okazji urodzin. Gratis po födelsdagen. Gratis po födelsdagen. Bądź ostrożny. Var försiktig. Var försiktig. Nie martw się. Urołaj się.

Daj mi znać. Om du behöver min hjälp, vänligen meddela mig. Om du behöver min hjälp, vänligen meddela mig. Kocham cię. Jag älskar dig. Jag älskar dig. Jestem szczęśliwy. Jag är glad. Jag är glad. Jestem bardzo zajęty. Nie mam teraz czasu. Ja är väldigt upptagen. Jag har inte tid nu. Jag är väldigt upptagen. Jag har inte tid nu. Myślę, är Jag tycker det är väldigt bra. Jag tycker det är väldigt bra. Chvileczka. Ett ögonblick. Ett ögonblick. Oczywiście. Naturligtvis. Naturligtvis. 2. Det här är väldigt viktigt. Det här är väldigt viktigt. Chce. Jag vill. Jag vill. Jag vill, Nie Jag vill inte. Jag vill inte. Jag vill inte. Gde? Var. Var. Gde jest? Var är. Var är. Var finns toaletten? Vart finns toaletten? Ile? Hur mycket? Hur mycket? Ile to Lub ile to hur mycket kostar det? Eller, hur mycket kostar det? Hur mycket kostar det? Eller, hur mycket kostar det? Zegar, godina. Klocka, klocka Klocka, klocka. Jag Vilken tid? Vilken tid? Kedde. Vilken tid? Vilken tid? Du, du har. Du har. Du du, du. Har du, har du? Har du, har du? Resumen. Jag förstår. Jag förstår. Rozumiem. Jag förstår inte. Jag förstår inte. Du förstår. Du förstår. Du förstår. Det är. Det är. Det är. Det är. Det är. Det Var är tågstationen? Var är tågstationen? Gdzie są toalety? Proszę. Ware toaleterna. Tak. Ware toaleterna. Tak. Na dworzec proszę. Tyl Stachunen Tak. Tyl stachunen Tak. Na lotnisko proszę. Tyl flygplatsen. Tak. Tyl flygplatsen. Tak. Chciałbym... Jag skulle vilja Jag skulle vilja Jag skulle vilja ha en taxi. Jag skulle vilja ha en taxi. Anders. Jag heter Anders. Vad heter du? Jag heter Anders. Vad heter du? Maria. Jag, Jag heter Maria. Jag heter Maria. Twoje nazwisko? Eftenam. Eftenam. Jaka jest twoja praca? Co robisz? du med. Jestem fotografem. Ja jestem fotograf. Ja jestem Co studiujesz? Co studiujesz? du. Va du. Uczę się angielskiego. Ja studiuję angielska. Jag studerar engelska. Gdje miskas? Var bor du? Var bor du? Jak masj na Vad heter du? Vad heter du? Nazývam się Anna Pettersson. Jag heter Anna Pettersson. Jag heter Anna Pettersson. på podjish? Var kommer du ifrån? Var kommer du ifrån? Pohodien Zubpsali, Ale mieskam i Jag kommer från Uppsala men jag bor i Stockholm. Jag kommer från Uppsala men jag bor i Stockholm. Jaki jest tvuj zavut? Vad jobbar du med? Vad jobbar du med? Jistem kirovca eutobuso. Jag är busschaufför. Jag är busschaufför. www.penguinorealbook.com 3. Dzięki i do widzenia. Tak kochaj duło. Tak kochaj duło. Do widzenia. Hej duło. Jaka jest pogoda? Weide für Weider. Weide Co chciałbyś zjeść? Weidenjata. Wielkie dzięki. Tak so mycket. Tak so mycket. Dziękuję ci. Tak. Tak. Hotel Bellman. Dzień dobry. Hotel Bellman. God morgon! Hotell Bellman, god morgon! Dzień dobre, mazz wolny pokój. God morgon! Har ni ett ledigt rum? God morgon! Har ni ett ledigt rum? jednej osoby. För en person? För en person? Tack, glajidnje Ja, för en person. Ja, för en person. På Till idag. Till idag. Nie, na jutro. Nej, till imorgon. Nej, till imorgon. Na jedną noc. För, för en natt. För en natt. Nej, för sex nätter. Nej, för sex nätter. Tack, mam wolny pokój. Ja, vi har ett rum Ja, vi har ett rum ledigt. Åh, då świetnie. Ile to kosztuje? Å, oh, vad bra. Va kostar det? Åh, oh, vad bra. Va kostar det? 100 euro za noc. 1000 euro per natt. 1000 euro per natt. Co chciałbyś zjeść? What would Poproszę dwie specjalne kanapki. Dwa z dziękuję. Dwa dnia, I do picia. Okatryka. Oka Poproszę duży lager i wodę, po posiłku. En stor starko vatten, tak. After the meal. En stor stark och vatten. Tack. After the meal. Czy mogę zapłacić? Får jag, betala? Får jag betala? Na pewno. Będzie to 18 euro. Jawist? visst. Det blir 180 euro. Jawist. visst. Det blir 180 euro. Dziękuję. Pociąg jest niestety spóźniony. Tak, tunel bananetüwer nad. Tak, tunel bananetüwer nad Tak, w Madrycie jest mecz piłki nożnej. Ja, de footballs match por rosunda. Ja, de footballs match por rosunda. Tak, ja też tam jadę. Kiedy przyjedzie pociąg? Ja. Jag ska dit också. När kommer tunnelbanan? Ja, jag ska dit också. När kommer tunnelbanan? Vpå godzine. Kedde zaczyna Om en halvtimme. När börjar matchen? Om en halvtimme. När börjar matchen? Kör en biljettna på odrusch. Jag skulle vilja ha en biljett för att resa. Jag skulle vilja ha en biljett för att resa. Biljett då? En biljett till. En biljett till. Tåget till Madrid. Tåget till Madrid. Tåget från Madrid. Tåget från Madrid. Do Parisa. Tåget från Madrid till Paris. Tåget från Madrid till Paris. Pierwsze. Först. Först. Klasa. Första klass. Första klass. Druga klasa. Andra klass. Andra klass. Bilet w jedną en enkel biljett. En enkel biljett. Biljett på en tur och returbiljett. En tur och kreturbiljett. Ingen rökning, ingen rökare. Ingen rökning, ingen rökare. Cztery. Gdzie jest autobus do Monachium? War går bussen till München? War bussen till München? Który numer? Vilket numer? Vilket numer? Które miejsce? Vilket säte? Vilket säte? Miejsce numer pięć. Säte numer fem. Säte numer fem. Bilet z rezerwacją miejsc. Biljetten för platsbokning. Biljetten för platsbokning. Roskojetjazd harmonogram. Tidtabellen, schemat. Tidtabellen, schemat. schemat. Pierwszy pociąg. Det första tåget. Det första tåget. Drugi pociąg. Det andra tåget det andra tåget nästa pociąg nästa tåg Nästa tåg Ostatni pociąg Sista tåget Sista tåget Pinyanza. Pengarna Pengarna Bank Banken Banken Gdzie jest bank Varje banken var är banken. Kantor valut. Valuta växlingskontoret. Valuta växlingskontoret. Htjobum veminit tråka Jag skulle vilja byta lite pengar. Jag skulle vilja byta lite pengar. Kupić. Att köpa. Att köpa. Ktobem kopich euro.

Jag skulle vilja ha ett bättre rum. Jag skulle vilja ha ett bättre rum. Jag skulle vilja ha ett rum med badrum. Jag skulle vilja ha ett rum med badrum. Hur mycket kostar det? Hur mycket kostar det? Väldigt dyr. Väldigt dyr. Det är för dyrt. Det är för dyrt. Har du ett billigare rum? Har du ett billigare rum? Har du nyckeln? Har du nyckeln? Det fungerar. Det fungerar. Det fungerar inte. Det fungerar inte. Jest Duschen är trasig. Duschen är trasig. Chciałbym zrobić Chciałbym pokój. Jag skulle vilja göra en reservation. Jag skulle vilja boka ett rum. Jag skulle vilja göra en reservation. Jag skulle vilja boka ett rum. Till höger. Till höger. Vlevo. Till vänster. Till vänster. Skränj vravo, lupitj vravo. Sväng höger, eller gå till höger. Sväng höger, eller gå till höger. Skränj vlevo. Sväng vänster. Sväng vänster. Prosto. Rakt fram. Rokt fram. Ruk. Hörnet. Hörnet. Za rogiem. Rund hörnet. Ulica. Gatan. Gatan. penguinoreabook.com Po drugiej stronie ulicy. Andra sidan gatan Andra sidan gatan Konjitsulice Slutet av gatan Slutet av gatan Asjdu banku Så so långt som till banken Så so långt som till banken Så so långt som till hörnet Så so långt som till hörnet. Dokojnca till Tillslutet av gatan. Till slutet av gatan. Gla iloosup. För hur många personer? För hur många personer? Poprosiestolik gla tvåsop. Jag skulle vilja ha ett bord för två. Jag skulle vilja ha ett bord för två. Chtyubymtenstu. Jag skulle vilja ha det här bordet. Jag skulle vilja ha det här bordet. Jag skulle vilja ha den där borta. Jag skulle vilja ha den där borta. Inne stå. Ytterligare ett bord. Ytterligare ett bord. Har du ett annat bord? Har du ett annat bord? Okno. Fönstret. Fönstret. lub w pobliżu okna. Nära fönstret eller i närheten av fönstret. Nära fönstret eller i närheten av fönstret. Poprosa menu. Menyn Tack. Menyn Tack. Rechunek proszę. Notan Tack. Notan tak. W zestawie. Ingol. In Czy usługa jest wliczona w cenę? Ingór tjänstem. Ingór tjänstem. Chciałbym zapłacić, proszę. Ja skulle vilja betala, tak. Ja skulle vilja betala, tak. Poproszę dwie kawy. Two kafe. tak. Två kaffe tack. Vill du ha efterrätt? Vill du ha efterrätt? Ile to kosztuje? Hur mycket kostar den här? Hur mycket kostar den här? Chciałbym coś tańszego. Jag skulle vilja ha något billigare. Jag skulle vilja ha något billigare. Chciałbym coś takiego. Jag skulle vilja ha något liknande. Jag skulle vilja ha något liknande. Shukam. Jag letar efter. Jag letar efter. Nej, nej tak. Nej, inte så. Nej, inte så. Vilket denki. Tack så mycket. Tack så mycket. Proszy Varsågod. Varsågod. Vart år? Det här året. Det här året. Rok. Nästa år. Nästa år. Sista För året. Förra året. Förra året. Om två dagar. Om två dagar. V ciągu två dagar inom två dagar. inom två dagar. dva ni temo. två dagar sedan. två dagar sedan. dva rase. två gånger. två gånger. tre rase. tre gånger. tre gånger. Tre gånger. Raz. en gång till. en gång till. Ponownie. o Om Omijen. Na czas. I tid. I tid. Sześć. Jak późno jest? Godzina ósma, osiem godzin. Klocka otta. Jest godzina pierwsza. Klocka nerejt. Jest ósma. Jest ósma godzina. Klocka nerejt. Klocka rota. Kwadrans po ósmej. Kwart over 8. Kwart Osiem godzin i piętnaście minut. Nol punkt tre fyra tre fem. Nol punkt tre fem. W pół do ósmej, pół dziewięć. Hal hal Za piętnaście dziewiąta ósma czterdzieści pięć. Kwarty niju. Osiem godzin i pięćdziesiąt minut. 0.36806. punkt 10 seks otta minut do dziewiątej. 10 minuter ty nio. 10 minuter ty nio. Osiem rano. Godzina ósme rano. Ota po Ota Otta Cztery po południu. Godzina czwarta po południu. Fira po eftermiddagen. Fira po eftermiddagen. Godzina ósma w nocy. Godzina ósma w nocy. Ota po natten. Ota po natten. Kto? Wem? Wem. Kto to jest? Wem jest? Wem Co? Wod Wod. Jest. Vad är det? Vad är, det? Jest. Jest. Vad är detta? Vad är det där? Vad är detta? Vad är det där? Jest tam. Vad är det där borta? Vad är det där borta? Vad sa du? Eller hur snällt? Vad sa du? Eller? Hur snällt. Co powiedziałeś? Co mówiłeś? Vasad du, vody dusa? Vasa du, va vardy va va var Kiedy? Narr Nar. Kiedy odjeżdża pociąg? Naravgo tåget. Naravgo tåget. Gdzie? war Var. Gdzie jest metro? Var är tunnelbanan? Var är tunnelbanan? Ktore. Som. Som. Ktore autobus autobuss do Hamburga. Vilken bus går till Hamburg? Vilken buss går till Hamburg? Timo. Varför? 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 nie? Varför inte? Varför inte? Jak. På vilket sätt? På vilket sätt? i, Hur, Hur, Hur är läget? Hur går det? Hur är läget? Hur går det? Hur mår du? Hur mår du? Illa. Hur mycket? Hur mycket? Illa. Hur många? Hur många? Ile kilometrów? Hur många kilometer? Hur många kilometer? Jak daleko? Hur långt? Hur långt? Czy chcesz? Vill du? Will du? Czy Skulle du vilja? Skulle du vilja? penguenoriebook.com Cedem. Mówię po niemiecku. Ja talar tyska. Jag talar tyska. Nie mówię po hiszpańsku. Ja pratar inte spanska. Jag pratar inte spanska. Czy mówisz po hiszpańsku? Pratar du spanska? Pratar du spanska? Trochę. Lite. Lite. Ståndet, Härifrån dit. Härifrån dit. Med stationen i Kolejowiej. Vid järnvägsstationen. Vid järnvägsstationen. På plattformen. På plattformen. I tåget. I tåget. Uczę się, uczę się. Jag studerar jag, jag studerar, jag lär mig. Jag studerar, jag lär mig. Studuje, jestem na Jag studerar, jag läser. Jag studerar, jag läser. Ida, vhoze. Jag ska, jag går. Jag ska, jag går. Zetrymat. Sluta. Sluta. Zatrzymaj się tutaj. Stanna her. Stanna her. W porządku. Det är okej. Okay. Det okay. Mogę, jestem w stanie. Ja kan, ja kan. Ja kan, ja kan. Czy mogę? Kan ja. Kan ja. Czy mogę? Får ja. For ja. Förmåga Kan jag få Kan jag få Bli kallad Att kallas Att kallas Mammaj mje, nazivam sej Mitt namn är, heter jag Mitt namn är, heter jag Zjekygo kraju Från vilket land, eller ur vilket land? Från vilket land, eller ur Vilket land. Z jakiego kraju pochodzisz? From wiekiet land Comedy From wilkiet land komer. Przychodzę. Jak komer. Pochodzę ze Stanów Zjednoczonych. Jak komfronny u S. Jakom fronny USA? Jest, jest, daje. de ja. The fins, the finished Det finns, det finns, det ger. Bo, Bo, Daosje. Det fanns, det fanns, det gav. Det fanns, det fanns, det gav. Kochan. Jag älskar. Jag älskar. Jag gillar. Jag gillar. Globers. Gillar du? Gillar du? Przepraszam. Ursäkta mig, att bestå eller få uppmärksamhet. Ursäkta mig, att bestå eller få uppmärksamhet. Przepraszam. Ursäkta mig, att be om ursäkt. Ursäkta mig, att be om ursäkt. Mam. Jag har. Jag har. Ortvistje. Självklart. Självklart. Napevno. Säkert. Säkert. W języku angielskim? Har du en engelsk meny? Har du en engelsk meny? Nu går vi, eller kör vi? Nu går vi, eller kör vi? Jak się mówi? Hur säger man, eller? Hur säger man? Hur säger man? Eller, hur säger man? Ovaga! Se upp! Uppmärksamhet! Se upp! Uppmärksamhet! Penguinoebook.com Osiem. Proszę powtórz to. Snälla upprepa det. Snälla upprepa det. Chcę. Jag vill. Jag vill. Nie chcę. Jag vill inte. Jag vill inte. Nie chcę iść. Jag vill inte gå. Jag vill inte gå. Nie chcę książki. Nie chcę książki. Jag vill inte ha en bok. Jag vill inte ha någon bok. Jag vill inte ha en bok. Jag vill inte ha någon bok. Jag skulle vilja. Jag skulle vilja. Jag skulle, vilja. Jag skulle inte tycka om. Jag skulle inte tycka om. Jag skulle inte vilja resa. Jag skulle inte vilja efterrätt. Jag skulle inte vilja efterrätt. Mam. Jag har. Jag har. Nieman, lub nieman. Jag har inte, eller, jag har ingen. Jag har inte, eller, jag har ingen. To jest. Det är. Det är. Njest. Det är det inte. Det är det inte. Du, mars. du har. Du har. Mars. Nope. Mars. Du har inte, eller, du har ingen. Du har inte, eller, du har ingen. Vem? Jag vet. Jag vet. Ni vem? Jag vet inte. Jag vet inte. Rozumiem. Jag förstår. Jag förstår. Nie Jag förstår inte. Jag förstår inte. Jag förstår inte. Jag pratar engelska. Jag pratar engelska. Jag pratar engelska. Jag pratar inte spanska. Jag pratar inte spanska. Jag pratar inte spanska. Jag gillar. Jag gillar. Njubie. Jag gillar inte. Jag gillar inte. Tamiste Tamson. Det finns det är. Det finns det är. Nima, Nyma. Det finns inte. Det finns det inte. Det finns inte. Det finns det inte. Salon Kosmetichne. Skönhetssalongen. Skönhetssalongen. Han är stor. Han är stor. Är han stor? Är han stor? Är den stor? Är den stor? Thomas Samuelson. Du har en bil. Du har en bil. Thomas Samuelson. Har, har, har du en bil? Har du en bil? Pociąg jest na stacji. Toget är vid stationen. Toget Czy pociąg jest na stacji? Är e tåget på stationen? Er po stationen. Rozumiesz? Du förstår. Du förstår. Czy rozumiesz? Förstår du. Förstår du. Jest za

To jest stąd. Är det långt härifrån? Är det långt härifrån? Chcesz? Du vill. Du vill. Will du htses. Vill du. Vill du. To jest. Det är. Det är. Tito. Är det. Är det. Zo to jest. Vad är det? Är det? Jest pokój z prysznicem. Definze De Czy jest pokój z prysznicem? Medus trójmedusz. Finster Muszę, muszę. Ja mostę, ja mostę. måste. ja mostę. Ja ja muszę kupić. Ja mostę köpa.

Pokaż mi, pokaż mi to. Visa mig, visa du det för mig. Visa mig, visa du det för mig. Zwolnij. Sakta ner. Sakta ner. Chcę iść. Jag vill gå. Jag vill gå. Masz coś jeszcze? Har du något annat? Har du något annat? przeciwieństwo dużego. motsatsen till stor motsatsen till stor nie znam tego słowa jag känner inte till ordet Ja känner inte till ordet to znaczy det betyder, det betyder. czy to oznacza betyder det, betyder det. co to znaczy Vad betyder det? Jak to się nazywa? Jak to się nazywa? Vad heter det? Hur kallas det? Vad heter det? Hur kallas det? Jak się mówi proszę på niemiecku? Hur säger man snälla på tyska? Hur säger man snälla på tyska? Potrzebuję. Jag behöver. Jag behöver. Gdzie jest walizka Michaela? Var är Josef's väska? Bardzo dobrze. Mycket bra. Mycket bra. Oczywiście, jest jasne. Szelklart. Kunden är klar. Självklart. Kunden är klar. Okej. Och, nie ok, ni ma problemo. Okej, inga problem. Okej, okay, inga problem. Nje jest zwie. Inte dåligt. Inte dåligt. Nje jest zwie. Det är inte dåligt. Det är inte dåligt. Tojez är, är bra. Det är bra. Det är bra. Jestem godne. Jag är hungrig. Jag är hunger. Jag är hungrig. Jag har hunger. Jag är törstig, eller, jag är törst. Jag är törstig, eller, jag har törst. Jag är, jag är het, för mig är het. jag är het. För mig är het. Jag är kall, för mig är kallt. Jag är kall. .com. 10. Jestem zmęczony. Ja Jest ładna pogoda, jest piękna pogoda. Det är fint väder. Det är vackert väder. Det är fint väder. Det är vackert väder. Jest det är kallt. Det är kallt. Det är varmt. Det, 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 det är varmt. Det är lugnt. Det är lugnt. Det är soligt. The shoulet. Jest wiecznie. De blossit. Przepraszam, kiedy odjeżdża następny pociąg do Madrytu. Ursäkta, naj go nesta tog till Madrid. Ursäkta, naj go nesta tåg till Madrid. Pociąg odjeżdża za 10 minut. Toget gorom 10 minuter. Tåget går om tio minuter. Odierzda odiziontej rano. Det går klockan tio på morgonen. Det går klockan tio på morgonen. Ile kostar biljett. Hur mycket kostar en biljett? Hur mycket kostar en biljett? Pierce czy druga klassa? Första eller andra klass? Första eller andra klass? Druga klasa poproszę. Andra klasa, tak. Andra tak. To 200 euro, to daję 200 euro. To 200 euro, to 200 euro. To 200 euro, to 200, 200, 200 euro. Jutro o 10.00, albo chciałby bilet na pociąg do Paryża. Imoron to kan 10 eller? Han skulle vilja ha en biljett till tåget till Paris, att imorgon klockan tio avgår tidigt. Imorgon klockan tio på morgonen, eller, han skulle vilja ha en biljett till tåget till Paris, att imorgon klockan tio avgår tidigt. Przepresham, prosze, gdje iste autobus na plazze, skont, odjezte autobus na plazze? Ursäkta, var är bussen till stranden? Eller, från, var avgår bussen till stranden? Ursäkta, var är bussen till stranden? Eller, från, var avgår bussen till stranden? Tam Där borta, till vänster. Där borta, till vänster. du? jest vela? Vilken? Det är många. Vilken? Det är många. Del nummer 5 Det är nummer 5. Tack så mycket. Tack så mycket. Czy ten autobus jedzie na Går den här bussen till stranden? Nej, nummer 5 är på stranden. Nej, nummer 5 går till stranden. Nej, nummer 5 går till stranden. O której odjeżdża ostatni autobus na plażę? Vid vilken tid avgår den sista bussen till stranden? Vid vilken tid avgår den sista bussen till stranden? Ostatni autobus odjeżdża o 5:20. Den sista bussen avgår 17:20. Den sista bussen avgår 1720. Przepraszam, proszę, gdzie jest najbliższy bank? Usekta, varen närmasta bank. Ursekta, varen armasta bank. Czego potrzebujesz? Vah behöver du? Va behöver du. Chciałbym wymienić trochę pieniędzy. Jag skulle vilja byta lite pengar. Ja skulle vilja byta lite pengar. Po drugiej stronie ulicy, po prawej stronie znajduje się bank. Det finns en bank po andra sidan gatan, till höger. Det finns en bank po andra sidan gatan, till höger. Jaki jest dzisiejszy kurs wymiany? Co jest w tym kursie? Jak się nazywa

Hemongna. Hätta om att 100 dollar. Jag skulle vilja ändra 100 dollar. Jag skulle vilja ändra 100 dollar. Bobrochot är som monette. Jag skulle också vilja ha några mynt. Jag skulle också vilja ha några mynt. Tuta i Där är du. Där är du. Djinkui barzon.

Ja självklart. Ja självklart.